Här pågår det full aktivitet, nybyggnationer i ett område i Uppsala. Och vi tycker det här är väldigt intressant. Inom Urban Lab så har vi ett stort forskningsprogram nu där vi studerar hur olika typer av bostadspolitiska åtgärder har använts för att försöka förändra bostadsområden, förändra individernas situation i de här områdena. Vi kommer att studera hur nybyggnationer, rivningar, renoveringar påverkar områden och individerna som bor i de här områdena. Forskarna har ett särskilt fokus på fattiga och marginaliserade områden och hur bostadspolitiska insatser kan påverka situationen. I den här studien så undersöker vi om nya bostadsrätter i låginkomstområden kan hjälpa till att bryta segregationen där. Och det vi finner är att den sociala blandningen blir bättre i området efter att man bygger nytt. Det här drivs framförallt av att vi får en inflytt av hög- och medelinkomsttagare från mer attraktiva områden till de här områdena. Och de flyttar både till de här nya bostäderna då, men också till de existerande bostäderna i området. Och det här tyder på att det är området som har blivit mer attraktivt. Segregation står högt upp på den politiska agendan idag och kopplas ibland samman med invandringsfrågan, liksom det faktum att vi har en hög andel skjutvapenvåld och sprängningar i Sverige idag. Det här är viktiga frågor därför att vi vet från forskning att koncentrerad fattigdom är dålig för individerna som bor och växer upp där, särskilt för barnen då, och deras framtid. Samtidigt så är det svårt att göra jättemycket åt det här. Många insatser lider av att när man hjälper individer i de här områdena och det börjar gå bra för dem så flyttar de därifrån. Så området förblir fattigt. Individens lycka blir områdets olycka, det här kallas för lyckoparadoxen. Det som är så bra med den här åtgärden som vi studerar är att vi finner att området lyfts. Vi får en bättre befolkningsblandning i själva området som hjälper hela området. Dessutom så försvinner inte individer som bor där ursprungligen för att det blir dyrare att bo där. Tvärtom så stannar de kvar i en högre utsträckning genom att det finns fler bostäder att flytta till. Framförallt då medel- och höginkomsttagare som gärna flyttar till de här nya bostäderna istället för från området. Urban Lab är en tvärvetenskaplig forskarmiljö vid Uppsala universitet. Forskare från 7 olika discipliner har slagit sig samman för att studera samhällsutvecklingen. Det handlar om frågor som rör varför växer vissa städer medan andra krymper. Inom städer, varför är det så att vissa stadsdelar utvecklas positivt och andra har en negativ utveckling? Varför gentrifieras vissa grannskap medan andra kommer på polisens lista över utsatta områden? Vad betyder det att bo och växa upp i ett visst grannskap för framtida utfall? Spelar grannskapet någon roll? Vi studerar också vilken typ av politik som kan påverka utvecklingen i grannskap, både för grannskapet och för individerna som bor där. Intresset från politiker och olika samhällsaktörer är stort. Till exempel när det gäller hur man kan utveckla bostadsområden på polisens lista över utsatta områden. Man kan säga bostadspolitiska åtgärder har blivit väldigt populära. Så man diskuterar väldigt mycket nu och man också börjar införa, kan man hjälpa områden genom att bygga nytt? Kan man hjälpa områden genom att riva vissa områden, riva vissa hus i vissa områden? Kan man förbättra ett område genom att renovera stora hyreskomplex? Den typen av bostadspolitiska frågor. Så det är någonting som vi jobbar väldigt mycket med just nu inom Urban Lab.